två såna här. Vad kostar burgaren då? 50 kronor med dricka. Det är superpris. Superpris, supergoda hamburgare. Ja, här har vi Ida och Klara. Ni spelar cup mitt under skidspelen. Märks det av någonting tycker ni inne i hallen eller? Nej. Det är bara där. Och så ser man väl i TV:n inne i kafeterian då att stora tävlingar här i Falun, men det är kanske inte ni bryr er så mycket om nu. Nej. Vad tycker ni om Kullacupen? Är det andra året eller är det tredje året ni är med? Jag är första året. Det är första året för dig, okej. Okay. Och sen ett andra, tredje tror jag. Ja. Men du som har med första året, vad tycker du då? Det är kul. Ja. Det är roligt att spela och så. Ja. Ni gick upp tidigt i morse. Vilken tid satte ni klockan på ringning? Halv fem? Oj. Halv sex. Okej. Okay. Vilken tid hade ni samling här på Lugnet då? Halv sju. Okej. Okay. Och sen blev det tidig match. Men nu har ni en match kvar i rad. Och vad tror ni och vad hoppas ni av den matchen? Att vi vinner. Ja. Hur laddar ni? Vad säger tränaren om den här matchen? Har ni pratat någonting om den redan? Nej, men om att vi kör så som vi körde den här matchen körde nyss. Alltså i andra perioden. Att vi försöker ha tempo och titta upp och passa och sådär. Ja. Okej, hur har ni förberett er för den här cupen då, Ines? Jag har bara försökt träna och använda klubban. Ja, okej. Och hur tycker ni stämningen i omklädningsrummet, Matilda? Det är bra och man kan prata hur mycket man vill, men man behöver inte lägga på handen som i skolan. Nej, precis. Och tränarna då, förbereder de er liksom inför varje match och så här, berätta vad det är som är viktigt och så här? Ja. Ja, jag märkte det här. Jag var ju nere en kort och sen. Så vi har bytt plats på Lina, Andrea, Isa och Freja. Annars är det samma. Alla har koll? Ja. Molly och Isa. Isa, Ines, Molly. Så jag bytte med Isa. Mm. Då är det. Den är inte jag med. Här är de tre sakerna vi ska göra. Nu vill vi höra. Jo, kom igen. Vad ska vi göra? Det är viktigt. Vi ska ha fokus och bra puckspel och komma ihåg positionerna. Mm. Bra. Ines? Ha kul. Ja. Det är viktigt. Vi ska ha en som går på mål, en som går på retur och en som går på loppet. Exakt det ska vi göra. Och så ska vi vara bestämda. Ja, vilka? Vad tycker ni om att, har ni hunnit träffa några tjejer från andra lag? Ja. I mellan matcherna då eller? Ja. Har ni hållit på, håller ni på med andra sporter tjejer? Ja. Ridning av Matilda och Ines? Innebandy och fotboll. Ja, okej, mycket bollsport då. Mm. Då har ni spelat ett par matcher här och hur känns det här tjejer? Det känns bra. Ja. Tror jag. Det känns bra men det känns tråkigt att förlora även fast ja. Det kommer bli en jämn match förhoppningsvis den sista mot Hedemora som ni har mött i träningsmatch och spelat 6-6 mot. Ja, det känns jämnt. Ja, ni var ju nere. Både Elsa och Molly var ju nere och lirade träningsmatch 6-6. Men då var inte du med Ingrid. Hur känns det Elsa att få med Ingrid här i den här matchen då? Nej, men det känns bra. Det känns som att hon kan sprida lite energi. Ja, hon är ju en ganska explosiv tjej, den här lilla damen. Ja. Och hur ska det bli kul att möta Hedemora? Och jag har mött dem en gång innan då vann vi, så att det känns nog bra. Ja. Och Molly, du var med förra året, men sen har du varit skadad ganska mycket. Hur känns det nu att komma tillbaka i slutet på säsongen ändå? Ja, men det känns kul. Det är bara, laget har förändrats ganska mycket på många sätt. Dels träningarna är annorlunda och så. Och även, det är många som har slutat, många som har börjat. Så det är många nya att lära känna, men det känns bra. Ja, vad kul. Elsa, du har börjat köra en ganska tuff stil. Du höll på att köra över ganska många moringar. Det ser ut som bobblingklot ett tag där som följde. Gillar du att spela tufft eller? Ja, men det är väldigt kul. Ja.
Det är synd lite grann för din del att det inte tillåts med tacklingar faktiskt. Men det funkade bra, den här, de var ganska snälla domarna. Jag såg att någon gång tänkte jag, men nu blir det nog 2 minuter. Men nej. Nej, men det har jag tänkt själv också, men de lät ju det vara, så då var det bara att fortsätta. Ja, men precis. Är du på linjen eller? Ja. Du, den här huvuddomaren som står här, han är ganska kass eller? Ja. Ja, förstår du. Jag skulle helst slippa honom. Ja. Ja, hur ser du, vad säger du om det då? Ja, det är ju lite värdelöst. Men, ja, vi har bra klimat. Det är intervjuer förra året, eller hur? Ja, tyvärr. Okay. Jag har fått höra ett år nu. Så jaha. Du då, vad heter du? Albin Ahonen. Ja, var är du från Falun eller? Borlänge. Jaha, okej. Okay. Har du dömt någon? Dömde du också första matchen eller? Ja, okay. Det var vi tre. Okej. Är det tufft att döma här eller är det bra? Hur är skillnaden mellan tjejer och killar? Skäller de lika mycket som killarna? Nej, verkligen inte. Det, är... det kanske de skulle behöva. Nej, jag skojar bara. Nej, det går bra. Ja. Lugnare. Ja. Är det första gången du dömer tjejer eller? Ja. Ja, okej. Okay. Ja, kul. Ja, de sa så förra året också att det var en kanonkupp. Just det med att det är bra stämning när tjejer. Ja. Skitbra, tack ska ni ha. Och lycka till i matchen nu då. Ja, tjejer, då har ni precis vunnit matchen över Hedemora där. Nelly, du som inte har blivit intervjuad tidigare här, vad tyckte du om matchen? Det gick väl bra. Ja. Du fick mycket hjälp av utspelarna? Ja. Och ni tjejer då, så nu, ni har ju varit med ett par matcher när ni har fått stryk här, men nu fick ni vinna matchen. Hur kändes det? Ja, det känns bra. Underbart. Det känns väldigt bra. Ja. Jag känner inte att min insats var så bra, men de här två och hon krigade, så man såg det verkligen. Hela laget krigade kändes det som. Ja. Ja. Och det fysiska spelet fortsatte med, såg jag lite grann. Hamnade ju utvisningsbås en gång där. Mm. Ja. Men du, Nelly, du som är målvakt där, att ha en sån här tuff back där då, hur känns det? Det känns väl lite läskigt. Ja. Är inte det bra då att hon försvarar dig? Jo. Ja, det var så jag tänkte. Annars vet jag inte hur jag gör. Hur laddar ni om nu då? Ja, det blir väl lite frukt. Ja. Ja. Har ni kraft på att orka spöra med en gång till då? Såklart. Ja. Ja, det är bra. Lycka till tjejer. Ja, tack så mycket. Fick du hålla nollan? Ja. Var det första gången eller? Ja. Hur kändes det? Jättebra. Ja, det förstår jag. Nu får ni hälsa på. Tacka för matchen. Skadad? Vad har du för fel? Jaha, hur länge sedan då? 3 veckor sedan typ. Det är kul ändå att tjejerna vinner va? Ja. Tråkigt att du inte kan vara med. Ja. Vi kör gå hårt nästa år. Okej, kuppgeneral Irene, vad sägs om den här kuppen i år då? Ja, men det är alltid. Det är roligt att se när tjejerna lyser och stjärnorna tänds och man får en härlig upplevelse. Ja. Allt har funkat bra med mat och... Allting har flyttat på. Det är kanonduktiga funktionärer som bara gör sitt jobb och bara fixar. Nu börjar vi rutinera det tredje året. Ja, vi börjar rutinera det. Tackar.